Ska han försöka littan in, eller skjuta han på en och så är det mål! Nej, här är mål! 1-0 till Bosnien-Hercegovina nu i dag spalt i 21 minuter av födna halvlöjke. Det var det som hände här, så får vi då switcha om man har lyckats löta i ödlom förum. Spelarna är otroliga glädjer här för Džemaludin. Han kommer ui en Bratislav Lokvens. Und der hat ja so viele Chancen gehabt in dem Europameisterschaftsfinale. Und hier verkürzen erst einmal die Gastgeber durch Marko Topic in der 88. Minute auf 1:2. Minut prvog poluvremena reprezentacija Bosne i Hercegovine na košemu protiv Litvanije vodi 1:0. Strelac Meho Kodro iz penala. Bolić 2:0! Elmir Bolić 2:0, pobjeda reprezentacije Bosne i Hercegovine. Sve potpune pa do drine. Och här är mål! Målet är kommit till första och i distan och till över Bosnien-Hercegovina finche och det så utleverar serra enfalt. Tar ju självsagt äckliga glädjer så att det här pura utdäcka vår mävor nummer 9 som heter Bolic spelar vi finner man så i alla fall mot Skottland under sätta bunch på main part av distan kom in i ändan och så är det och Jakob och bollen är i 1-0. Så att det här But it was soon level again, no offside. Scotland stretched. And Bolic beats Sullivan.